För det enda man blir lycklig av är att vara riktigt, riktigt svag. Vi kom om någon väl att sätta ord på andra. Så det kunde varit sämre, men det kunde varit bättre också. Därför, lika mycket tystnad. Ge honom nåd och lyssna. Varför blickar han? Varför tar han den dagsten igen? Döper mina ljud efter dagsten den. När hela världen stör jag kringar till vinden. Varför klipar han? Varför tar han den dagsten igen? Det var som pappa sa. Om ingen börjar lyssna till den folken jag sett sjunga för er. Jag är snart över. Jag är snart.